Hej och uh, välkomna till uh, ännu en ny episod av Servolution. Det här är ett program som handlar om olika människor och olika händelser som uh, händer i vår vardag. Och uh, idag så har jag en stor glädje att välkomna Rolf, hela vägen från Norge. Hej Rolf! Hej! Saran. Välkommen till Cervolution. Tack ska du ha. Och idag ska vi prata om bönen. –Amen. Det är en väldigt viktig sak, väldigt ja. viktig grej, väldigt viktig händelse, ja. <laughs> väldigt viktig tid. Ja. Men Rolf, innan, du bör, innan vi börjar så, så skulle jag vilja kort presentera dig lite. Ja, jag heter Rolf Jensen, äh, 53 år har jag blivit. Mm. Äh, jag är gift med Camilla som är svensk och har två barn på 15 och 19 år. Och bor i Askim, eh, fem mil utanför Oslo. Oh, ja. Välkommen till Servolution. Tack så du Och eh, idag ska vi prata om bön. Ja. Men för att människor kanske som tittar på det här programmet, och, och de, de har hört att man ska be, och man ska, men, men vad är bönen? Vad är bönen? Jag tänker om bön att det inte är en aktivitet, men det är en relation med han vi har mött, Jesus Kristus. Mm. Först av allt så handlar det om, som jag och du sitter och snackar nu, mm. så är det bön. Nu ska jag tala svenska, kommer jag på. Jag ska försöka skruva över. Det är som att äh, tala med dig nu, Så är det att tala med Jesus. Det är bön för mig. Men det, det är verkligen sant. Mm. Och, och, och då, är det, då, då är det, du vet, många människor kanske försummar den här tiden att samtala med Gud. Mm. Och, och, och det, det, det är viktigt att ta den här tiden. Mm. Hur viktigt är det för din, ditt liv? Och jag känner så här att det, det, det är grundlaget för allt vad jag, vad jag gör och är som en kristen. Mm. och Speciellt vad jag ska göra, om jag ska åka hit eller om jag ska åka andra städer eller göra någonting. så är det att jag, jag startar min dag i bön och jag har, har bönen gående eh, under dagen också. Eh, Lite olikt hur man har en dag och hur arbetsdagen är och så. Men men bönen den ligger där hela tiden. Precis. och det, det är just detta som du sa. Det är väldigt viktigt att när man tänker på bönen, då är det inte bara fem minuter eller tre minuter eller och, bara, och sen har jag gjort det och sen hela dagen kan gå utan bönen. Utan man ber ständigt. Kontinuerlig bön. I bilen, ja. på bussen, Absolut. på arbetsplatsen. Ja, ja. och, och, och det, är, det funkar. Det är möjligt att få den här eh, relationen. Men det är också en träningsgrej eh, att börja komma ut i det där mer och mer. Mm. Men det är absolut möjligt och det är en väldig kraft i bön. Kraft, och just att i, i varje situation mm. bara, bara, bara titta upp till himlen ja. och bara sluta ögonen ja. och bara säga Jesus, jag älskar dig. Amen. Det är också en bön, ja, det är att att, det. Att, honom, att, ja. att du älskar honom. Ja. Eller absolut. Eller? Ja. Det är så. Det är en ja. kärleksrelation. Ja, ja, så ja. Det, det är bönen. Alltså. Ja. Så egentligen så säger vi, vi som känner Jesus, att vi kan be 24 timmar om dygnet? Ja, det vill jag säga, vill jag säga att vi gör. Mm. För din Ande ber också. Mm. Du ber med din, din mun, men, men du ber också i din Ande. Mm. Det, det kan du känna. känna. Jag, jag kan vakna, vakna upp på natten och känna att det är någonting som sker Andligt. För sån är Gud din Gud också, han kan väcka dig. Mm. och Han kan väcka dig mitt på natten och säga, nu ska du be för den här personen. Ja, Så kan det också vara. Mm. Men, men nu ska vi komma mm. till den här huvudpunkten eh, mm. för, för det här samtalet. och det är ju mm. eh, Rolf, jag, jag vet, vi har pratat lite om det. Att mm. det, är, det är många idag, mm. speciellt kristna, mm. som känner kanske lite fördömelse ja. av vad de ber för lite. Ja. Vad, vad har du att säga till alla dessa människor? Ja, Först vill jag gärna få läsa ja. ett ord från, från skriften. Det står alltså i Första Timoteusbrevet, andra kapitlet, första verset. Först av allt uppmanar jag dig till bön, åkallan, förbön och tacksägelse för alla människor. Mm. Alltså det, det var Gud önskar. Men så är det tillbaka till det du säger, eh, sådan att när vi säger att vi ska tala om bön eller undervisa om bön, så är det... Någon gång får jag en känsla att 75 av de kristna, är de... puff, säger det. Så går luften ut av dem. Ja, Varför då? För det, det, jag tror att vår, mm. vår fiende kommer in i deras sinne, att säga att du är inte bra nog. Du, är, du ber inte nog. Du. De kör dem i, i sinnet för att ge dem skuldkänslor. Mm. Äh, och när du är en kristen med... Eh, som känner att du inte, du liksom inte är bra nog, så blir du heller inte, eh, kommer du inte ut i det Gud vill att du ska. Mm. Så Gud kommer aldrig med skuldkänslor ja, för, att, för att du inte ber nog. Det han kommer med, är mm. sin Helige Ande, och att säga, han lockar dig. Mm. Kom, kom, jag vill vara tillsammans med dig. Kom nu ska vi Versionen. be. Ja, personen. Ja, ja. Relationen. Ah, jag ja, vill be tillsammans med dig. Ja, nu, nu, går vi, nu gör vi ett arbete för den här Eh, systern eller brodern som, som har jobbit. jobbigt. Sån är det. Mm. Och det och det är, är verkligen sant det du säger. För många uh, vittnesbörd har vi hört. Mm. Och i våra egna liv när Gud väcker dig och bara ger mm. dig en, en människa plötsligt, ja. kommer in i tankarna. Mm. Och så plötsligt så, så måste du be för den. Ja. Du vet inte varför, Nej? men då ber du. Ja. Och det är det här passionerad bön. Ja, det är så, mm. så fantastiskt. Jag upplevde många gånger den här, eh, att du, du, du vet inte alltid varför men kanske får du veta, veta det dagen efter eller en månad efter. Mm. Och så visar Gud dig viktigheten av det här, den här relationen som flyter i bön. Men tillbaka till det här med att många känner sig väldigt skuld. Uh, skuld runt det här och, och det är så mm. viktigt att, att ta tak i det. För Gud kommer aldrig med en skuldkänsla, fördömelse runt de här tingen. Mm. Det kommer aldrig från Herren. Nej. Han säger, jag står här, jag vill att du ska komma och ta tid med mig i bön. Jag kommer aldrig med skuld. Mm. Och det måste vi berätta för varje kristen. Det är inte från Herren. Mm. <laughs> Först och främst säger Paulus att vi ja. ska be och sen åkalla. åkalla. Mm. Mm. För vi vet inte egentligen vad vi ska be. Bibeln Nej. säger att vår ande ja. talar om för oss vad vi ska be. Exakt. Och åkalla ja. Jesus. Det är så och sant. Då kan anden leda oss ja. i rätta böner. Det är så sant. Och sen kan det ta en timme, det kan ta fem minuter, ja. det kan ta 20 sekunder. Ja. Men det spelar ingen roll. Och det kan gå många fem minuter i löpande dag. Ja, ja, ja det, det är helt... Alltså, som Anden leder. Mm. Men jag tänker ofta på bön med det här eh, och det när, när när vi har tagit tak i att skuld inte kommer från Herren runt bön. Mm. När du startar, när du bestämmer dig, nu sätter jag mig ner med, med Bibeln eller jag, jag sätter på lovsång eller någonting. Du vet, har, du, har du hört när någon startar en Harley-Davidson? Mm, verkligen drar på, rusar. Ja. Eh, är det knutter det heter det i Sverige på svensk De som är sån skiljacka och ja. När de rusar, en sån här eh, Harley-Davidson. Sånt tänker jag på. Kraften i bön. Mm. Men det betyder inte att det har något med ljudet att göra. Nej, nej, nej. Men kraften i en sån motor, den är ganska stor. Och jag tänker, starta din bönemotor. För det ändrar ditt liv. Mm. Så ibland så tänker jag på i mitt eget liv, när, när jag skulle börja be, det är att jag, jag klättrar upp för en hög berg. Mm. och sen mm. Det är svårt och det är svårt och yes. du kämpar. Köttet måste ja. uh, bort. Mm. Känslorna måste mm. bort. Och, du, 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 och sen kommer man närmare och närmare ja. toppen och då börjar man inse hur fantastiskt det är på toppen. Ja. Och när man kommer där då kan man be i timmar, när, när, man, när man är nära Gud. Sant. Det är vår, li, vårt liv som är ju lite så si och så mm. under dagen. Mm. Man jobbar, barnen, det händer mm. så mycket saker. men Gud finns alltid där för oss. Sant. Och det där är också lite med den träningen, när vi börjar sätta av tid med Gud. Så för då kommer den ena tanken efter den andra, att oh, jag skulle gjort det och jag skulle gjort det. Så någon gång tyglar eh, eh, tygla sina tankar och känslor och, och att nej nu har jag satt av den här tiden helt specifikt. Det för det är också, eh, vad säger man, på, på är det lönnkammar, bön? Säger man det på bönekammer. Ja, bönekammar bön. När du också måste sätta av lite tid helt specifikt. Mm. Uh, så är det svårt, som vi sa uh, sist, att, uh, att uh, man under dagen kan be korta, längre böner. Men, mm. men också när du ska vara koncentrerad med Herren så, så kan det vara en sån, du, du känner att du går upp på den stegen som du snackade om. Mm. Att, uh, att Då måste du tygla och säga, nej nu ber jag. Nu ska jag inte Göra det, inte göra det. Mm. Men du vet, nyårslöfte och sådana saker. Ja. Du vet, jag ska be en timme om dagen, säger många. Men, men börja med fem minuter varje Amen. dag. Och öka till mm. sju minuter nästa dag. Sant. Men, till tio minuter. Ja. Och ta inte bara en timme, för det, det, det kommer inte gå. Nej. För, för att om du inte ber, och så en timme, mm. det är ju eh, lång stund. Mm. Mm. Men om du ökar ja. lite, Sant. då ber du varje dag, Sant. fast du ökar lite. Är så sant. Då blir det inte den här känslan, jag måste, Riktigt. utan det är bara jag vill. Ja, jag vill. Mm. För bön är att vara tillsammans med någon. Ja. Det, det är tillsammans med Jesus. Mm. Det är det bön är. Ja, absolut <laughs> så, så det, det är liksom, och, och det är bön för till mera bön. Mm. För du känner att det gör någonting med dig. Absolut. Du känner att det, Gud börjar tala till dig. Mm. När du sätter av tid med honom, så kommer han att sätta tid med dig. Så. Han närmar sig dig. Ja. Och så får du ett sånt böneliv som att du kan nästan inte låta bli. Mm. Oh. Jag tänker, jag tänker just den här bilden. Ja. Här sitter Rolf och så har han sagt till Gud, jag ska, jag ska be nu, jag ska vara med dig. Och så säger Jesus, okej, okay, så han sätter sig nära dig och bara mm. lyssnar och lyssnar och så säger han, okej, okay, ska du kanske lyssna vad jag har att säga till dig? Mm. För många kristna bara, tu, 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 mm. utan att Sätt, ta, ta tiden och bara lyssna in ja. din tröst. – Jätteviktig punkt, punkt du säger där för. Jag har också haft sådana perioder där jag haft bönelistor som långa år. Mm. Med saker som jag skulle liksom be. Så jag känt att den heliga Ande säger att du, lägg undan den listan lite nu. Mm. Och så bara var tillsammans med mig. Ja. Bara, bara prisa mig. Bara tack mig. För det är ju grundlagen. Mm och Så kan vi gå in och be för specifika saker, men grunden är kärleksrelation. Oh, oh. Jag bara känner det, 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 atmosfären av den heliga anden när vi pratar om bön, att vår Ande bara växer till mm. liv. Amen. och eh, Jag vet inte hur är det är med dig som tittar på det här programmet, men jag vill bara säga att Gud fördömer dig inte. Han älskar dig. Han vill att du ska komma tillbaka till Honom själv. Mm. Ta tid med Jesus. Även om du har så mycket att göra, Hitta fem minuter mm. då och då och bara sätta dig ner. Göm dig på toaletten och bara säga tack Jesus att du min Gud om du är på jobbet, om du är, kör bil. Sätt på lovsång och bara prisa honom. Men det, det, det är väldigt viktigt att vi pekar på att det finns ingen fördömelse för dem som Nej. är i Kristus. Det är så sant och det måste vi om och om och om igen säga mm. till varandra och tala och predika om det. Fördömelse kommer inte från Jesus. Nej. Inte. Jag har en uh, liten historia jag vill berätta. Ja. Uh, för många år sedan så levde det en, uh, död, död en, en präst i Norge som hette Hallesby. Han hade en dag, de satt ute i en park i trädgården och hade besökt en vän. Och denna vännen, han han hade upplevelser med Gud och han berättade. Och Gud hade sagt det och Gud hade gjort det och han hade fått det bönesvaret. Och det var det ena med det andra. Länge hållt han på. Och så, och så måste han, han åka. Då. Så sitter Hallesby igen på denna stolen. Hallesby var en gudsman. Mm. Så sitter Hallesby igen på den här bänken och, och så känner han. Är jag frälst? Ja, men jag, är liksom, jag har ju inte sådana upplevelser med Gud. Och jag jag, liksom, jag kände mig nedtryckt. Mm. Så säger den Heli Anderlund, se, se bak dig, på lite upp i skogen där. Så ser du en stor gran. gran. Mm. Bredvid står det en, uh, vi ser på norsk, björk. Ser man ja, Björk, det? björk ja. med massa blader. Mm. Jag är vinden som blåser genom de båda. Granen beveger sig sakta. Duvar. Björken kommer med vinden som massa ljud, massa rasel, massa. Men jag är Anden och jag är den samman. Därför är det ingen fördömelse. Ingen fördömelse. Du kan vara en med jättemycket ljud, skicklig Harley Davidson, spela spelar ingen roll. Om du, är en, om du är en liten tyst, liten tyst. Bönen är kraft. Det har ingenting med ljud att göra. Det står i Bibeln att Hanna bad i templet. Ingen hörde henne. Man såg bara att Munnen gick ja. igång, men, men ingen såg det. Men Nej. Herren lyssnar in i vårt hjärta. Från, ja. från vår innersta så ska bönen komma ut. Det är inte sånt. Mm. Och så icke-prestation, men relation. Mm. Och det är så ja. härligt. Det, det är, är det som Jesus härlig. säger också. Var inte som fariséerna som Nej. står på torget och bara, åh jag prisar dig Gud, tack, att jag är så frälst ja. och, och fastar två dagar i veckan ja. och gör det och det. Ja. Och så finns det en liten uh, människa där som ja. ber i bönekammaren med en ja. kraftig bön. Amen. Det är det Herren vill ha. Det är det Herren vill ha. Mm. Han vill ha sannhet i hjärtets innersta. Mm. En sann bön, en ärlig och priktig hjärta som söker honom för det oh. han är den han är. Inte först och främst på allt han kan göra. Ja, oh, exakt. Just, oh, men då, då kommer vi tillbaka till den här relationen. I relationen. Ja. Ja. För då, då, då kan du sitta med Jesus så här ja. och bara säga att, ja. Jesus, jag är hungrig. Ja. Jag vill äta lite. Och så säger Jesus, oj, psalm 23 och 6, jag vill ja. komma med, med bordet här får du äta. Är är och så bordet är bara ja. överflöd. Och så, är du törstig? Ja. Så kommer han med den helige anden så dricker du bara. Det är den, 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 den mm. verklighet vi måste ju hitta. Så sant. Och, och, och Det kommer inte så bara, ja. utan det är en väg till den. Det är en väg att gå, mm. Det är en väg att gå. Men tappa inte motet. Det måste vi, må, må, måste vi uh, minna varandra på. Alltså. Ja. Du sa Saltaren. Ja. Uh, ska jag ska läsa från uh, Saltaren uh, 25. <coughs> 25, och vers uh, 14. Herren umgås förtroligt med dem som fruktar honom, frukter honom. Sitt förbund gör han känt för dem. <laughs> Herren umgås förtroligt. Halleluja. Vi snackar om himlens och jordens skapare. Ja. Han vill omgås förtroligt med Soran och Rolf och alla ni andra som hör på. Ja. Vilket ord! Ja. Men det, det betyder också att vi, vi måste gå in, vi måste söka Gud, vi måste sätta av tid och, eller le, och leva i den här grejen. Mm. Någon gång kan det kännas trött och börja be. Någon gång kan det vara liksom jättelätt. Precis. Men så, så är det. Mm. Men gör det! Oavsett om du, om du känner för det eller inte. Mm. Uh, i, I mitt liv så, så uh, uh, lovsången hjälper lovsången mig väldigt ja. mycket. Så sant. Uh, jag, jag tror att uh, det, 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 det kan ge oss uh, den här lugnet, att börja be lite i, mm. i lovsången och bara sjunga lite. Oavsett om mm. du kan sjunga eller inte sjunga. Men, men de som är med på, på skivan, de kan sjunga. Ja. Så kan du <laughs> sjunga med dem. Och bara, men ja, då, så, så. Då, då växer din ande, mm. den ger dig lite ro och, och insikt på att det är som du säger, att Herren vill umgås. Ja. Och Det är så viktigt det du säger, för i bön är för mig också väldigt mycket lovsång. Mm. Jag, jag älskar lovsång. Jag, jag är inte lovsångare själv på något sätt, det är min fru. Men, men jag älskar att sätta på lovsång. Så bön och lovsång tillsammans, mm. det är bön. Alltså lovsång är bön. Och bön är bön. Och så alltså är det relation alltihop. Ja. Det öppnar upp min ande, det öppnar upp mitt sinne för att omgås med Gud, förtrolig. Mm. Jag, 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 jag kan ge dig lite tips, bara en vanlig sång, ”O store Gud”. Amen. Sätter du på den och så börjar sången. Och så går jag på rummet och bara Du är stor! Och så går nästa versen. Och då börjar jag följa med, med sången och i bön och de sjunger. Och så plötsligt så kan jag sjunga i, i kören. Och, och du vet. Man, man börjar upp och bara be och umgås med Jesus. Så kommer nästa sång, kommer nästa sång. Och så tjup, tittar du bara. Ja. halvtimme har gått. Ja. Det går så fort. Det går jättefort. Men du man måste in. ha tiden. Ja. Du måste avsätta tid, tid ja. Ja, mm. och avsätta tid till bönekammaren. Mm. Ja, det är jätteviktigt. Alltså. Mm. Så, så mm. man måste också välja det. Mm. För det är strid om bönen. Det finns en strid. Den går i sinnen, den kan gå i känslorna, mm. den det kan vara Absolut. mycket. Mm. Men när du verkligen bara bestämmer dig, så ska du få ett helt, helt annorlunda böneliv. Som börjar öppna dig upp för det andliga. <laughs> ja, så är det bön och lovsång. Ja. L lovsång. Spela vilken musiktyp du vill, mm. som passar för dig. Ja. Oh. vara tillsammans med Exakt. han som har frälst dig. Exakt. Det han är vill det. umgås med dem som... Förtroligt. Fortrolig. Ja. Och förtroligt var det. Mm. Då är det inte liksom du där uppe och, och jag här. Men förtrolighet... Han sänker sig ner ja. i samma våglända. Ja. älskar dig, ja. du är min." Du är min. Jag älskar det. Jag vill ha, jag vill ja. använda dig. Jag vill använda dig. Jag vill, jag vill peka ja. på vissa saker i ditt liv som är kanske inte är mm. så bra. Men det, det kommer ut av kärlek. Inte fördömelse. Nettopp igen, inte fördömelse. Nej. Och Gud har börjat och peka på ting i mitt liv. så är det Grunden är att Han vill mig väl. Mm. Jag är förtrolig med Honom som har frälst mig. Absolut. Ja. Det står att om du är i Kristus så finns mm. ingen fördömelse. Mm. Och, och, och Bibeln säger också när Jesus kommer tillbaka, mm. alla de som är i Kristus, mm. vi går inte till domen. Nej. Det finns ingen Nej. fördömelse, varken här eller sen. Och det är så fantastiskt! Det är så det underbart säger. att vi är i Kristus. Ja. Vi kan bara gå förbi den här domedagen. Ja. Vi är i Kristus. Netop. Halleluja! Domen tog Jesus på sig. Ja, absolut! Och så är det en förhänger re revna för mm. överst till nederst. Himlen är öppen mm. och Herren vill ha förtroligt samfund med oss. Ja. Ja. Så, äh, det, är, det är fantastiskt, sa han. Ja. Du hade ju bibeln bibelvers till. Ja, jag hade det. Och Jag vill gärna läsa från, äh, från Jeremia 33. är mm. som läser Bibeln mycket, Jag äh, vet vad som står där, men jag ska läsa det så att alla får det med sig. Där står det. Ropa till mig så vill jag svara dig och låta dig höra om stora och ofattbara ting som du inte känner till. Mm. Rop är också ett bön. Och, äh, jag räknar med att du också har varit i situationer, inte sån akut kanske, det är möjligen det också, men där det har varit jobbiga saker i ditt liv, i, i omständigheterna hur än är, där man liksom du bara måste ha någon att ropa till och jag ropar till Gud för jag har ingen annan att ropa till. Hur ska det här gå? Så rop är också ett bön. Rop är bön. Hjälp mig Gud. Och så står det, ropa till mig. Jaha. Så står det, så vill jag svara dig. Det står inte, så vill jag kanske svara dig. Rop, så ska jag svara dig. Det kanske inte blir på det sättet som jag tänker. Eller precis norr, jag vill ha det. Men han har lovat och Gud kan inte ljuga. Jag menar, tänk om du skulle drunkna ja. och du kan inte simma. Mm. Vad säger du bara? ”Hallå, hallå, hjälp mm. mig!” Nej, det gör du inte. Du ropar ja. så högt du kan. Ja. ”Hjälp! Ja. Du, hjälp mig!” mm. Bara för att någon ska höra. Mm. I, ibland så, så kan vi verkligen viska till Herren. Men när vi kommer till en situation där, där, vi verkligen, ja. där det händer någonting drastiskt mm. kanske i mm. våra liv, då, då, då viskar man inte, då, då ropar du. Och så står det på ett annat ställe, Havdjup ropar till havdyp. Mm. Alltså det är något här inne. Djupt. Ja, ett sådant ett sånt, uh, existentiellt rop ja. från, från mig till min, till min Gud. Amen. Och så har han lovat att svara. Ja. Rolf, ja. tiden är ute nästan. Uh, vi ska ju avsluta det här programmet ja. med att uh, vi ska be för uh, alla våra tittare. Mm. Skulle du vilja rikta din blick till kameran och bara be och berätta för det, det, det Herren har uh, lagt mm. på ditt hjärta just nu. Mm. Halleluja. Ja. Bön är, fällesskap med Jesus. Bön är relation, inte prestation, inte fördömelse. Kom alltid ihåg det. För han kommer, Vår fiende försöker att komma av vårt sinne och trycka ner oss, men då ska du trycka tillbaka i bön. Du trycka tillbaka, läsa Bibeln högt, vad som är sanningen, för Guds ord är sanningen. Eh, ska vi be till slut? Ja. Jag tackar dig Jesus för uh, varje en som hör på denne, det vi pratar om här idag. Amen. Jag bara tackar dig att i Jesu namn så, så bryter vi denna fördömelse åke över yes. människor. Och du som sitter här och hör på som nästan hade gett upp. Du som nästan hade gett upp. Jag klarar inte det kristna mm. livet. Jag får inte mm. prestera, jag är inte bra nog. Du är älskad, du är bra nog. I Jesu namn. Och så bara tackar vi dig Herre. Amen. För att eh, du kommer alltid och så och säger du, Kom, kom. Du lockar oss in i fälleskapet med dig. Halleluja. Och jag tackar dig Herre för att eh, det är det det handlar om. Det handlar inte om något annat. För du vill ha förtrolig samfun med oss. Jag bara tackar dig Jesus för att du älskar eneste en som hör detta här. Jag ett prisa ditt heliga namn Jesus. Du hör våra viskningar, du hör våra rop, som om vi ber högt eller lavt. Du ser till vårt hjärta. Jag bara tackar dig för detta nu, Herre. Jag ber att du bara etablerar den sannheten i varje person. I Jesu namn, i Jesu namn. Amen. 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 Rolf, tack så jättemycket ja? att du gästade mig här. Också. Tack för att jag fick komma, så här. Det var jättetrevligt. Gud välsignelse. Hilsa på dig igen, och det är det här. Amen. Så tack så mycket. Ni kollade på Servolution. Gud välsigna dig, på återseende. Hej då.